Saker känns meningslösa. Det är bara en stor tomhet. Och det är då som tankar på självskada och självmord har dykt upp. För jag ser mig själv som en belastning för mina nära och kära. Deras liv skulle förbättras om jag inte fanns. Jag har lyckats ta mig ur det genom att tänka på det som är viktigast i mitt liv. Och det är min dotter. Jag kan inte lämna henne. Jag måste finnas här. Att prata med någon när man mår som sämst kan hjälpa jättemycket. Ibland har det bara hjälpt med samtalsterapi. Andra gånger så är det antidepressiva mediciner som har funkat bäst. Som anhörig så är det viktigt att inte säga ryck upp dig. Det mår man inte bättre av. Istället så kan man hjälpa till med att städa, handla mat eller bara finnas där. Att få in bidrag för att stödja forskningen kring depression är jätteviktigt. Vi måste göra någonting åt den här sjukdomen som drabbar så många människor. Ert bidrag skulle kunna göra en stor skillnad. Jag längtar efter dagen då jag kan ärligt säga att jag mår bra. För det har jag inte kunnat säga på väldigt, väldigt länge.